Okej, okay. då idag ska vi prata Nej. Ah, volym. Tänkte jag, säga. Eh, jag gör dem lite i taget så att uh, vi kan... Uh, och sen fortsätter vi. Vi ska börja med en, vad det kallas för prisma. En prisma är uh, den som vi är vana, mest vana vid heter den red block Och sen vi har ju kub Rätblock red... oh, är, är bara ett T. Inte Red block Okay, so red block ser ut så här. Och en kugg ser ut så här. Vad är skillnaden mellan dessa två? ekor suara. Kritis, oke. Okay. Dekan bara har kuadrat okso dan har kan bara kuadrat. Kan Men som du säger, det är ju rektanglar som vi pratar om när vi om block. Men när När vi pratar om prismen, den som är viktigt att ni måste veta är att den här, arean på den här och arean på den där är lika stora. Så det här, därför att den här och den där är också prisma. Okay? Så den här är en prisma därför att det här och den där är lika stora. dan den här och den där är lika stor stora. Har ni sett Tobleron? Tobleron. Har ni set Tobleron någon gång? Eller har ni edit? Okej. Okay. Besar sahar. Tobleron dan har rectang a triangle okay. ja. eh, prest, har ok dan har triangel dar dar dan okso prisma engar gena okay. ya yeah. eh ust Harniset, set eller harni smakat dan on gong Press Oh. Ah. us er också en prisma därför att basen och locket er likadana. Alla dessa, bulimpo dessa, er stort B multiplicera med Hm? Mm. Den här stort B där er basens arya. Okay, the fins andra so bikan yora medan har dan har sender ni ian. Baik Silinder. The har er oxo man kan rekna med basen gungar höjd, uh, no, stort B gungar Haydan ala fatar. Oke. Kub. Kub. Area er spesial. Daripada. Om di sekolah kita pun. Sturt Bipo Sturt Bipo The area. Er sidan Gonger. Sidan. Emang. Fathar ini. Alltså arean till basen bara är lika med sidan gånger sidan. Alltså sidan där. Den här, om vi säger att det här är A och det här är B, så har vi stort B på den är A gånger B. Alla fattar? Basens area. Okej, okay. och den här nu, här, det är ju om, om längden här, vi skulle byta en längd här så att ni ser. Längden här, så ser ni den där blåa grejen? Okej, okay. om höjden där, om den här är A, LRB litet B, O R HO H, HO her er H, B på elikamed, med B multiplicer med H. Fatter ni? Mm. Men silinder, den her, Så ett stort bi på den är lika med radien gånger radien gånger 10. Alla fattar. Mm. Den här höjden är jättelätt att se, där är höjden. Där är höjden, där är höjden, där är höjden. här är höjden, här är höjden. Här är höjden. Så so det är lätt att se. Den som kanske är svårast är den här, stort B, hur man räknar basen. Okej, okay. så so, om vi skulle göra så här nu, volym igen då, så har jag en uh, pressost som ser ut så här. Okay. Och säger jag att det här är två, och det här är tre, och det här är fem. Vad blir det volym? Och volym är ju... Oj, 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 jag har glömt en sak här. Det måste vara dividera med två. Volym är lika med basen, stort B, basens area. multiplicar mad, hayden. okay. man is third b. then her is third b. are two. multiplicar mad, three. by mad, two. i said four. multiplicar mad, three. her name, tag. okay. okay. that is some hard problem, though. Okay, so two multiple parameters, two variables. For the first one, an triangle, we send multiple parameters. on the hair is a centimeter, so Harvey femton cubic centimeter. So for the last one, hair, square so first cubic. Ameko. kubikcentimeter, kubikmeter, kubikdecimeter. Okej, okay. så om vi har till exempel den här nu då, en flaska eller en burk, och vi säger att den här har radien 5 på höjden 9 eh, till exempel. Och det är exakt samma, volym på den är lika med stort B multiplicerat med H. Det är inget annat, det är exakt samma. Men den här B är radien gånger radien gånger P multiplicerat med H. Så skriver vi radien är 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 3, därför vill jag vill inte använda mina räknare nu, multiplicerat med 9.

Om det, är ju, om det är decimeter, så det är ju kubik decimeter. Om jag säger att ska, ni skulle skriva den i, uh, i liter, då är det 675 liter. De är exakt lika. Frågor hittills? Rogor. Oh. Ờ. Vậy sẽ ra. Ok. Aha. Yeah, Ala andra då? Hur gick det med det Okay. Det är din, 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 din nätverk net som är problem idag då. Det är inga problem. Det är exakt samma. sama är samma som vi hela tiden. Okay. So är det ja. Okej, okay. så om den här är 3 äh, och det här är 4 och den här är 6, så volym på den är lika med stort B fortfarande multiplicerat med H. Om jag säger att det här är äh, millimeter, så har vi B, den här är 3 multiplicerat med 4, sen höjden är 6.

och det här är 3, så har vi volym på den, det Är s multiplicera med S multiplicera med S, så har vi 3 upphöjt till 3 och det här är meter, så har vi 27 kubikmeter. Fråga hittills. Ah, det har sidan där, gånger sidan, gånger sidan. Kapitel 1. Eller hur? Precis. Nu ska vi titta på den andra. Det är fortfarande volym nu. Okay. Den här känner ni igen. Vad är det? Nej, nice. den där är inte pyramid. Ja, det är som en tratt, men vad heter den? Du minns inte? Ni, ni använder ju varje sommar. Den, här. den heter... kun. Ja. Den där är stry, strutar som ni använder, va? När ni äter glass, det heter ju korn. Okay. Ja, och den andra som ni såg nu. Eh. Ja. Som ni ser kanske är det inte så bra. Så. Eh. Och det här är Den som säger namn, Pyramid. Vad är det på ditt språk? Mm. Hiram. haram på arabiska. Okej, okay. okay. det är nästan lika. Det är volym på dessa två. Volym är lika med basen Multiplicera med höjden dividerat med tre. Det är den som ni ska tänka här. Are Hayden, Brandon Hegsta, Ok Nitig Radar Dar, Ok Dare Hegsta, Nitig Radar Mut. Äh, Bosan, se ada Hayden Dar. Ada Are Hayden. Patarni? Ya. Ja. So, Po, Pyramid Har Ulika Basar, Kun Har borra and Boss, piramid haruli ke baser Dekan barak kuadrat. sedekan barat barak kuadrat e basen kuadrat Dekan barak rektangel. Oh bara kan eh, triangel oksa. Eller munghörning. So the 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 better po edar. Men den som vi ska titta här är det den bara, de här tre. Okay. Så so till exempel, volym är lika med stort B, multiplicerar med höjden. Och vi säger att det är en kvadrat, är det vi med tre. Om det är en kvadrat där, så volym på den är sidan gånger sidan gånger höjden, det med tre. om um dan har n kuadrat. Also basen e kuadrat. Paterni. Okay. Om um bosen, bosen a rectangle. So har vi v effort for multiply med ho. Dividara med 3. So, harbi, rektanggel erio basen gonger bredden gonger heiden dividere med 3. Katar ni? Om de rektanggel, om jag säger at den här er rektanggel do, so, dan här är ju alle Alas, gani, uish, dar. So, pata ni, basen, yak pratar om basen bara just niya. Yak inte om hayden, yak pratar om basen. So, om basen e rectangle, so, den har er basen, den har er bredden. So, ni kan multiplisera dom gong er hayden di bidaramitri. Men, om oh, en triangel, till exempel jag... jag, uh, jag. Så, so, det är triangel Och där kommer den. Så. So, har ni sett sånt någon gång? Sådana här pyramid med, uh, med triangel. Ja om ni äter frukost på restaurang eller på hotell, då har de såna här små mjölkförpackningar. Sådana här lite, liten mjölk, lite, liten mjölk. Det är de. Så, så den här är ju, om det här är basen, och det här är höjden där. Då pratar vi om, eh, ni måste räkna först den där, och sen multiplicera med höjden och sen dividera med tre. Lite svårare med triangel. För, för kon är det jättelätt. Den här är ju cirkel, eller hur? Så har vi bara radien gånger radien gånger pi gånger höjden dividera med tre. Vi ska ge några exempel. Så till exempel här nu Och sen gör vi så här. Den är 7 äh, centimeter och radien är äh, 5 centimeter ser jag. Så volym på den här är stort B multiplicerat med H dividerat med 3. Stort B är radien gånger radien gånger P multiplicerat med H med 3. Då har vi 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med 7 dvd 3. De är lika, så ni kan bara ta bort dem. Då är vi 25 gånger 7. 25, 25, 175. 175 kubikcentimeter. Ragahe tails. Da inteso sword ba? Kebalat. Okay. Om vihar and sumiyakso inan. and quadrat kanga. So san harvi dardo. So sensei so, sayor yog och höjden är eh, höjden, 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 höjden är 11 decimeter och vi har här är det eh, 15. Här sidan då. Så det är samma där, volym är lika med B stort B, D där med H I multiplesar beho dividar met tri. So har femton multiplesa. En ngong tel. Ah. femton gonger femton multiplesar met elva dividar met tri. So har dan har erietri. I fem menadaiog. Så har vi 55 multiplicerat med 15. Där har vi 5, 27, 55. 625 eh, kubikdecimeter. Det är inte så svårt denna gången, va? Nej. Okej. Okay. Och den sista.

Och för att räkna volym på den, är den här är bara den som det är väldigt annorlunda. Vi har fyra multiplicerat med p multiplicerat med r upphöjt till två, därmed med tre. Upphöjt till tre menade jag, förlåt. Och r upphöjt till tre är samma sak som radien multiplicerat med radien multiplicerat med radien. Så Det är bara en som ni behöver veta det är bara radien. Så om den här är 2 ja, så har vi 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 3 dividerat med 3. Så har vi 4 multiplicerat med 8. Alla fattar där varför det blev 8? varför blev det rta? Det är 4 2 gånger 2, alltså radian gånger radian gånger radian. 2 gånger 2 sfära gånger 2 r rta. Capital R. Omnihargland capital F dedux O Gotilbach capital E capital 2. Okej? Det är, dags att gå ett och två. Okay? Då är det. 3 T 2. kubik meter. Ja?